Yo, tjening, välkomna tillbaka till ny vlogg. Vlogg nummer 28. Idag är det fredag. Vi har slutat jobbet, klockan är väl strax efter 6. Lite ovårdad i ansiktet, men så kan det vara ibland. Just nu är vi i Kais de Sudre, eller jag är. Jag ska möta upp Ebbe och Marcus, som är här och vandrar någonstans. Sen så kommer Moa lite senare också. Så jag tänker att jag skjuter in lite fina bilder från vårt häng här i Kais och i parken. Så ses vi snart igen. Nu är vi här. Ebba, Marcus, wow. Tjo. Dricker lite cider, lite öl. Men vi har vatten också. Man måste hålla sig hydrerad. Så det är bra. Vad gör du, Marcus? Just nu har jag tagit en jättegod öl. Jättenöjd. Nice. Nu ska jag hem och duscha. Jag är redo mig på ikväll träffa en bra kompis. Nice. Och sen får vi se. Man vet aldrig vad som händer. Nej, man kan väl ta till stranden. För jag som är i Portugal så... Det kan man göra. Ja. Men det ska vi göra imorgon. Det blir det värsta äventyret. Ja, men det fanns stranden hela tiden. Så jag är trött. Jag har haft solsting i en vecka. Ja, men du måste ta hand om dig själv också. Dricka mycket vatten och använda solkräm. Jag älskar vatten. Solskyddsfaktor 195 måste man använda minst, eller hur? 200 om man har tur. Gud, ja. Nu ska vi sitta och njuta av lite dricka här. Och sen ses vi sen. Jo, tjena gänget. Då är vi i affären. Vi ska handla lite snacks innan vi går och ställer oss i parken. Jag hoppas jag hörs. Jag vet inte om jag hörs. Hörs jag? Hör ni mig? Så vi ska köpa lite snacks. Och så blir det. Extra pris på jordgubbar. Då får man passa på att ta en låda. Ser jag bra ut eller? Vad tror du? Vi tar den. Vad har du hittat, Ebba? Cola, wow. Vi har hittat Moa. Hon är här nu, wow. Där är Moa, här är Moa. Jag har chips. Ebba var sugen på chips och typ salsadick. Sen letar vi chips som passar. Hon är inte så mycket för det. Där är Moas hylla. Är du sugen, Moa? Mm. Det är fel kakor, Ebba. Alltså det är... Oreos. Oreo. Wow. Jag blev också sugen på chips nu. Men jag har mina jordgubbar. Ska man ha något mer än jordgubbar? Jag har vatten också. Jag må hitta cider. Lite kakor. Hitta... Nej, vad heter det? Vad heter det? Jordnötter. Vad har du hittat, Ebba? Oj, gott i gott. Kakor. Guacamole. Chip. Jo, då när man är kommit ut från affären får man ta sin mask. Skönt. Kan man andas lite. I Portugal så är det är lag på att man måste ha mask på offentliga platser, typ affärer. Är nog direkt som offentlig plats, men där är mycket folk. Typ affärer, särskilt metro, buss och annat dylikt. Så då har man den här masken. Men det är lite tufft att andas. Särskilt tufft är det när man går och storhandlar på affären. Går och packar tungt. Då vill man inte ha en mask och andas tungt när solen skiner i 30 grader. Så nu är vi då på väg till parken. Där vi ska sitta och glassa ett tag innan solen går ner. Så jag säger swoosh swoosh och sen så ses vi där. Va? Jag har ingen dosa, Moa. Oh my god! Jag har slutat snus senaste 2 veckorna. Hur tänkte vi nu? Nej. Hur ska du öppna din öl, Moa? Ni ser det. Vad ska jag göra? Vi löser det. Nu är vi här i alla fall. Fan, ni fucking mitt intro, så jag sa om. Bam! Nu är vi här. Nu är vi här i alla fall. Hej. Kul att ses. Ska vi sitta och njuta? Men jag vet att det är svettig. Jag bara hatar mig för att det är svettig. Är det här vuxenmobbning? Jag tror att det här är vuxenmobbning. Eller hur, Ebba? Var det gott, Ebba? Guacamole. Wow, wow, guacamole. Smarrigt. Thank you.
lördag mina vänner. Klockan är nu strax efter 2. Jag har packat ryggsäcken full med snacks, mat och en handduk. Så har jag en engångsgrill. Så vi ska bege oss mot stranden. Vi tänkte hänga där, fira min födelsedag. Egentligen bara en ursäkt för att umgås och ha kul på stranden. Kanske dricka några öl. Och nu blåser det väldigt mycket. Så vi ses där borta på stranden. Carcavelos. Mot äventyret och vidare. Sådär lagar mycket människor på stranden idag. Ser vi fram emot. Nu ska vi hitta resten av gänget bara. Jag tror att de är vid tältet där borta. En sån här livrädda tält. Så vi ber oss dit och ser om vi hittar någon. Hittar de där borta. De sitter med badankan. Här har vi Marcus egen hög person. Hä? Det är hela gänget ju. Wow. Tjena gänget, jag vet inte om man ser så mycket. Det är i alla fall lördag kväll. Vi sitter här och glassar, njuter av stranden. Tack till alla er som har kollat på denna video. Hoppas ni tyckte den var rolig och intressant. Jag vet inte om jag filmar så mycket här från stranden. Men det var mys här. Vi har druckit lite öl, grillat lite, käkat lite gott. Så jag säger tack för att ni kollat. Hoppas ni tyckte det var kul. Gilla gärna videon om ni tyckte den var rolig, intressant, underhållande eller liknande. Lämna gärna en kommentar om det är något särskilt ni vill se härifrån Lissabon. Och så hörs vi och ses vi som vanligt nästa måndag. Peace!